Ja, det är så här. Jag heter Uffe Bejerstrand och ringer från Knapptryckarna. Och jag har sökt en massa med socialdemokrater här. Men du är den första som svarar och det glädjer mig hur mycket som helst. Det är en jättekort fråga så här. Socialdemokraterna hade ju det här med att man inte skulle vara med i NATO förut, va? Och jag vet ju, jag har ju på sossekompisar, en del är för och en del emot och sådär. Men skulle det inte vara bra med, om vi hade en folkomröstning om det där? För det är ju aldrig för sent att göra en folkomröstning. Man kan ju göra det när som helst liksom. Vad säger man om det? Skulle man, det har du ju rätt i teorin, ja. Men jag ser inget behov av det. Så. Men om folket vill säga, om man gjorde en folkomröstning nu, om man gjorde en och folket sa så här att vi vill inte ha NATO, hur gör man som regering då? Nu sitter inte ni i regeringen just nu, va? Men hur gör man? Nej, som, det gör vi ju inte. Nej, det gör ni inte, verkligen. Och, men man märker ingen större skillnad då? Jag tycker inte att det är någon skillnad här ute för oss små människor. Men om man säger så här, om nu folket skulle säga med stor majoritet, 80% säger nej till NATO, det där vill vi inte vara med om. Hur representerar man folket bäst genom att säga att vi inte har behov av det eller att vi gör en folkomröstning? Ja, nu om vi tar oaktat själva NATO-frågan. Ja, eller DCA-avtalet är på gång nu, tror jag. Ja, jo, men nu är ju inte jag någon stor vän av folkomröstningar överhuvudtaget. För att jag tycker att det är ett haltande inslag i en representativ demokrati. Okay. Men det är en mycket längre diskussion och utläggning än bara den frågan. Mm, så att jag är inte en stor vän av folkomröstning överhuvudtaget i ärligheten. Okej. Okay. Men hur vet man då? Hur vet man då som, nu sitter ju som sagt inte ni i regeringen, så här ska man egentligen fråga Moderaterna om, men ni kommer ju snart dit igen, jag lovar det går undan. Men hur vet ni då vad folket tycker och tänker om man inte gör folkomröstningar? För ni ska ju representera folket, tänkte jag ju. Är det inte så? Jo, men det är ju det som är det fina i en representativ demokrati, att vi ändå har val var fjärde år. Och då prövas ju också förtroendefrågan. För den politik som är förd eller inte förd. Så att det är ju, det blir ju ett ganska tydligt ansvarsutkrävande, tänker jag. Men då tänker jag en annan grej där som är spännande, tycker jag. Det är att om det är val var fjärde år och sen säger då Peter Hultqvist att han inte någonsin kommer gå med i NATO, och så länge han lever och så länge sossarna finns så kommer NATO aldrig att bli aktuellt. Och då kanske man har röstat på det. För jag har ju ett par kompisar som är just sossar. Ett par av dem är faktiskt för NATO. Men majoriteten är faktiskt mot. Och då finns det några av dem som röstade på sossarna. För ni var emot. Och sen vänder man det då. Och det, ja jag vet inte. Det känns ju inte riktigt som att man representerar dem. Man, inte ens väljarkåren, om man säger så. Den som valde just sossarna. Så tänker jag i alla fall. Ja, nej jag... Ja, nej, så kan man alltid vända och vrida på det. Ja, jag tänkte. Och vi har ju någonting som heter Tyck och Tryck på nätet. Och vi är ju egentligen ett parti också, men vi har bara en enda fråga. Så vi har ju inga motståndare. Alltså, vi gillar ju alla och tycker egentligen att alla gör fel. Men vi gillar alla, om man förstår vad jag menar. Vi står inte på höger eller vänster sida. Men, nej, jag fattar. Ja, om vi nu har en omröstning här som visar att det är 80-90, kanske till och med 95% som inte vill vara med i NATO eller inte vill ha det här DCA-avtalet som, det skrivs väl imorgon, va? Är det inte så? Det här DCA-avtalet, jag får med det, eller om det är NATO, det är någonting som skrivs imorgon. Ja, nej, det kommer ju upp för omröstning senare. Okej. Men om det nu visar sig att svenska befolkningen inte vill ha något av de här två egentligen, representerar man verkligen folket då om man... För jag menar, som jag ser det så är ni arbetarpartiet då. Det kom ju till en gång i tiden att alla arbetare, då tyckte man ju inte att direktörerna jobbade så mycket. Och sen de var socialdemokrater och de andra som hade degen och bodde på Östermalm, de var moderater, va? Det var lite grann så det kändes när jag växte upp, för jag är ju så sketgammal, jag föddes ju 54. Och 70-talet, där var man ju liksom, var man knegare så var man sosse eller vänster. Mm. Och hade man en firma så var man moderat. Det var ganska typ, det var lite en stilregel, va? Men då, alltså, fortfarande är frågan,
hur man representerar arbetaren om knegarna i Sverige inte vill ha hela landet sönderskjutet? För det kan det ju bli med NATO, va? Det, eller kan det inte bli krig? Vad tror du? Kan det bli krig om man går in i NATO? Är det en säkerhet att det aldrig blir krig? Ja, det finns väl inga garantier för det, tänker jag. Att det inte skulle bli det, menar jag. Fast vi har inte haft krig på 200 år. Och tänkte jag så här, vi vill ju gärna vara i fred, som man säger. Alltså, det är en dubbel mening. Absolut. Mm. Ja, men så är det. Ja, men vad händer då, bara sista frågan så här. Det kan inte du heller svara på, i och för sig, det är svårt. Jag ringde till MSB ringde jag till och frågade, finns det liv efter ett modernt krig? Och de sa det att ja, bara man har de här lådorna där, de här, man skulle ha 7 stycken krislådor, man säger, som är lite vita bönor och stekt ägg. Men de förstod liksom inte riktigt, tyckte jag, magnituden av ett krig. Det är ju bara att kolla de som är i Palestina. Det spelar ingen roll hur många sådana här matlådor de har, liksom. Det är över. Och krig är total förödelse. Men om man säger så här, vi vänder på allting så ska du få gå sen. För jag vill bara ha en trevlig dialog med någon som förstår något. Men om du var någonting i världen som du tycker att det där skulle vi kunna ha folkomröstning om. Är det någonting som du tycker det skulle vi kunna köra folkomröstning på? Som är beslutande? Jag är ju generellt sett väldigt skeptisk till folkomröstning överhuvudtaget. För att jag tycker inte det stämmer överens med representativ demokrati. Så att jag har väldigt svårt att se att det finns den typen av frågor. Men skulle du kunna tänka dig att jobba ihop? Det är det enkla svaret. Skulle ni kunna tänka er att jobba ihop med oss lite grann? För vi har ju bara representativ demokrati som huvudord egentligen också. Men vi vill att vi själva representerar oss själva mycket mer i de viktiga frågorna. Och så kan ni liksom de andra representeras av typ en riksdag eller en regering. Men de viktigaste frågorna måste representeras av folket. Kan du tänka dig att några viktiga frågor, jätteviktiga frågor, där folket verkligen kan beröra, som krig till exempel, skulle de här stora frågorna, de här viktiga, viktiga frågorna kunna vara beslutna via folkomröstning? Nej, jag är ju väldigt tveksam till det, som sagt. Men du är inte helt säker? Du är inte helt säker? Skulle du kunna tänka dig? Det finns väl säkert undantag som bekräftar regeln, som i alla andra sammanhang. Ja. Men som grundprincip, nej. Okej, men finns det något undantag som du känner? Något undantag som bekräftar den här regeln då? Att man inte ska ha folkomröstningar? Finns det något undantag? Den får man väl se när den dyker upp, tänker jag. Men du, nu måste jag faktiskt rusa. Jag är tacksam alla för att du finns. Ja. Så att, då ska vi se här. Då är det i alla fall nej till folkomröstningar i alla lägen, kan man säga. Som princip, ja. Ja, det är jättebra. Ja. Hörru, tack för att du svarade i alla fall. Toppen. Mm. Hej då. Hej. Ja, då vill jag tacka Peder Björk i Socialdemokraterna för detta. Trevlig kille. Inte så mycket för att vi ska ha direktdemokrati. Typ inte i någon fråga. Så nu över till studion.